Ikas inköpslista gör din vardag enklare. Skapa listor och checka av det som är klart. Planera och handla enkelt med flera smarta funktioner. Skapa en inköpslista. Kom igång med bara några tryck. Lägg snabbt och lätt till det du behöver. Och hur mycket? Och checka av det som är klart. Dela och samarbeta. Dela inköpslistor med andra. Lägga till varor och samarbeta. Listor kan även delas som meddelanden till vem som helst. Skanna och lägg till. Trött på att skriva in varje produkt? Starta funktionen och skanna streckkoden. Med mobilkameran kan du lägga till varor i inköpslistan. Perfekt när du hittar halvtomma förpackningar i kylskåpet. De skannade varorna hamnar i inköpslistan. Lista dina favoritvaror. Appen hjälper dig att komma med förslag på favoritvaror. Spara dina favoritvaror så går det lite snabbare att göra nya inköpslistor. Välj din inköpslista, lägg till vara, välj favoritvaror. Gör dina val och välj bort varor du redan har hemma. Och lägg till direkt på inköpslistan. Självskanna i butik. Inköpslistor från Stammiskontot finns tillgängliga i självskannen. Det gör det enkelt att bocka av varorna när du handlar. Från recept till inköpslista. Hitta ett recept du gillar i appen. Klicka och lägg till det direkt till inköpslistan. Välj bort ingredienser du redan har hemma. Glöm inte att spara. Du kan även lägga till recept från ICA.se. Lägg till dina erbjudanden. I appen ser du alla dina erbjudanden. Välj din favoritbutik för att se veckans erbjudanden, både personliga och butiksunika. Lägg till det du behöver i inköpslistan. Dina erbjudanden är markerade både i inköpslistan och i självskannen. Sortera för snabbare handling. Välj favoritbutik och inköpslista. Inköpslistan hjälper dig hitta snabbaste vägen i butiken. Varorna sorteras efter kategori i butiksvarvet. Nu går det snabbare att hitta det du ska ha.